på den första. Stort tack på dem som donerade pengar genom vår första stridsvagn Swish-kampanj som vi gör med våra vänner från Hicka vidare till Ukraina. Vi har redan samlat 40 000 kronor för den ukrainska armén. Det sitter fortfarande en lapp med Swish-information här på träden. Eftersom stridsvagn ska ställas tillbaka hit. Vi fick ett nytt tillstånd för att det ska stå här. Den 4 juni firar Alexej Navalny, den mest kända ryska politiska fångare, sin födelsedag. Vi ska fira hans födelsedag den 4 juni här utanför den ryska ambassaden klockan 15 med tårta. Men före det ska vi gratulera ambassadens folk med att ställa stridsvagn tillbaka. Stridsvagn som de försökte att ta bort några gånger faktiskt. De försöker fortfarande att dölja att det finns krig. Samma som de försöker dölja deras brott i Ryssland. Men det kommer inte att funka. Nu samlade vi 40 000 kronor och vi vill samla in 10 000 till för att förvandla pappersstridsvagn som vi gör det till en riktig bil för Ukraina. Sen fortsätter vi insamlingen för en drönare. Gör ambassadens folk ännu mer förbannade. Donera till Hicka vidare till Ukraina. Tillsammans hjälper vi ukrainer att vinna kriget. Slava Ukraina! Klockan 15 ska vi fira födelsedag och vi började att ställa stridsvagn på morgonen kanske klockan 11 eller 10. Det kan vi göra här, men om du vill äta tårta, det går klockan 15. Jättebra.